Mumikteatern presenterar Bakom det svarta hålet. Avsnitt 8. Ett nytt hem. Solger och Nickeline springer ner till slottet så fort de bara kan. Och när alla är samlade kommer Istapp in genom dörren. Just det, ja. Vad har Istapp varit hela tiden egentligen? Pappa, har hon Isak kan få låna? Orkar du ut och hämta den? Vad ska du ha is till? Jag håller ju på med en ispistol så jag kan frysa den där onda varelsen. Du menar väl Dr. Geo? Heter han så? Ja, han heter så. Han är min kusin. Du var ju med när jag berättade det. Eller har du glömt bort det? Ja, kanske. Istapp börjar skratta så tårarna sprutar och bildar en liten pöl på kristallgolvet. Geo, vilket roligt namn. Skulle du inte hämta is? Vadå is? Till din ispistol för att frysa Geo. Jaha, varför sa du inte det på en gång? Snölger vänder sig mot de andra och säger så bara de hör. Hörru, isen finns där borta. Sen tittar han på Istapp och säger: skynda dig nu, han kan ju komma när som helst. Jag lovar. Porten till slottet flyger upp med ett brak. Och in kommer Dr. Geo med fasansfulla steg. Nu ni, så är det snart slut. Jag ska göra så att den här planeten ser ut som min planet. Dr. Geo tar fram en ondskefull knapp och trycker på den. Så där ja! Bäcken ser nöjd ut. Ja, varför ser du så nöjd ut? Ja, varför gör du det, bäcken? Jo, för att när jag räddade Nickeline. Nej! Tyst! Så tog jag inte bara din plan. Jag gjorde om bomben också. Va? Har du gjort om mina klimatbomber? Åh, du din förbannare! Precis när Dr. Geo är på väg att springa fram till bäcken så kommer Istapp och fryser hans fötter till is. Nu kan Dr. Geo inte röra sig ur fläcken. Bra jobbat, min son! Snölger tittar stolt på sin son och Istapp gör tummen upp. Vindoli står och funderar över vad bäcken egentligen har gjort med klimatbomberna och säger: hur då? Jag ändrade lite saker och la till lite saker i bomben. Och jag öppnade bomben och tog bort den här. Bäcken håller upp den lysande stenen. Så la jag i lite löv, blommor och gräs. Jag fattar noll. Jag byter ut stenen mot de här tre sakerna. När den ska sprängas kommer den att dela upp snöplaneten i alla fyra årstider. Hur hittade du gräs, löv och blommor? Det finns ju inte på Geos planet. Jo, så här. Jag gillar naturen. Och när jag var på höstplaneten så plockade jag blommor och sånt. Jag la dem i min lilla väska. Du har förstört min familj. Hur menar du? Din familj. De mörka planeterna är min familj. De är mörka och härliga. Och bara jag är där. Ja, blir det inte ensamt och mörkt då? Jo, men det är så här det ska vara. Det är roligare att snacka och skratta med någon än att bara sitta själv i ett mörker. Vad var det? Ni kan vara lugna. Häng med allihopa så får ni se. När de går ut genom dörrarna i slottet så möts de av ett strålande ljus. Solen har aldrig sett sig genom molnen tidigare på vinterplaneten. Och över himlen går en stor regnbåge. Det finns både fåglar, blommor, löv och rinnande vatten. Alla står och bara tittar ut över det vackra landskapet när bäcken säger: där borta är hösten. Och där kan Vindoli och Loving bo. Bredvid dem så har vi sommaren. Och sen kommer våren.
Vad säger du nu då, Geo? Ser det inte trevligt ut? Jaha! Nu har du ingen familj, men du har ju oss. Vi är din familj. Okej. Okay. Ni har väl rätt då? Det ser ju trevligt ut. Var ska han bo? Var vill du bo, Geo? Var du tvungen att fråga mig det? Hur menar du? Ja! Pappa, kan han inte bo hos oss? Han är ju din kusin. Det låter som en bra idé, min son. Jag tycker att vi ska fira att alla årstider är tillbaka! Ja, vad kul! Tyst! Vi måste förbereda för fest! Jag tycker att vi äter här inne, för jag klarar inte av sol så mycket. Alla går till sin del av planeten för att hämta mat till den stora regnbågsfesten. Vindoli och Lovin hämtar lite päronsvamp på höstsidan. Bäcken går att plocka med sig köttblommor från vårsidan. Solger och Nikeline hämtar morotsgurka på sommarsidan. Snölger, Istapp och Dr. Geo plockar isäpplen. När bordet har dukats upp till fest sätter sig alla ner och äter av den goda maten. På bordet står barrbulle, barrkaka, köttblommos, biffar och trädlärksdricka från vårsidan. Där står aspebröd, lönnsylt, björkgratäng, ekdricka och päronsvampgryta från höstsidan. Från sommarsidan bjuds det på morotsgurka, bensindricka, regnbågssås, getinggratäng och ormsoppa. Och till sist bjuds det på de iskalla desserterna, isgurka, hagelfanta, slaskpaj och snöfralla från vintersidan. Woho! Ja, nu kan vi äntligen fira! Tyst! Nu ska vi äta! När alla är mätta och belåtna reser sig Dr. Geo upp. Vänta. Jag vill säga något. Jag tycker det är kul att vi är en familj. Jag hoppas vi kommer att hitta på mycket kul. Och tillsammans skålar de för varandra och för regnbågsplaneten. Snipp, snapp, snut. Så var sagan slut. Tyst! Med okända mål.